Vill ni se mer av sådana här testvideos, gott folk, där vi gör sådana här tester på olika saker, så får ni lämna en fet tumme upp. 600 tummar upp, bra. Mm. 600 tummar upp, så blir det mer testvideos. Mm. Ja. För att jag har ju lagt med min postboxadress i länken här, eller i beskrivningen. Och där kan man alltså skicka saker till mig nu. Jag kommer inte ihåg den i huvudet, men jag lägger upp den. Tänk om det var någon där inne. Det var det inte. Nej. Nej. Sen adressen ligger i beskrivningen också. Och nu var det någon, en trevlig själ som skickade dem. Tack så mycket. Han vill inte bli nämnd, men det var en han. Så, nu ska vi testa de här rackarna i alla fall. Det är alltså Toms... Toms historia. Toms mintstång. Jag vet inte varför det är Toms faktiskt. Vilka är ju mintstångarna från början? Toms Konfektyr Group Danmark. Det är dansk. Och det kommer många mil härifrån. Men dansk. Är det den som luktar? Jag vet inte vad som luktar. Det luktar jättegott. Jag vågar inte filma det, för det är bara... Botter och grejer. Mintstång, det är ju den här gamla pinstången. Ja, precis. Som jag... Ja, det är inte samma. Sen har du Ferrari-bilar. Mm. Sen har vi häxvrål. Häxvrålen har ju varit en av mina favoriter. Är det Tom som är häxvrålen från början? Jag vet inte! Nu är det i alla fall två stycken stänger. Det är häxvrål och vintstången. Mm. Funderar på att ta den sist, för den är väldigt så skarp i smaken. Ja, ta Ferrari-bilarna först tycker jag. Jag vet ju, jag vet quick ju. Quick math. Ja, ja, ja. 2 plus 2 equals 5. Ja, oh, wait. Gud hjälpte mig, vad hård den här var. Är det fyllning i dem eller bara vita? Jag hoppas att det är fyllning i. Tror du att det är fyllning i? Jag hoppas det. Det förtäller ju inte, jag tror inte det är fyllning i. De är väldigt chokladiga. Ja, ta en bit i mitten nu och se om det är någon fyllning i, för det är varit intressant att se. Jag tror inte, äter dina små hårtänder nu. Där. Är det fyllning? Nej. Nej, jag säger då det. Det är speciellt det här. Mjölkchoklad fylld med bitar. Vad är bitarna? Ja, de är fan inte här i alla fall. Vi har varit på en blåsning. Jag kan känna en svag. Jag spottar ut den. Mm. För den var ingen god. Den var inte ens god som en vanlig mjölkchoklad. Som en mjölkchoklad så åt jag ju... Ja, jag äter godare. Den smakar lite mörkare i tonen. Ska vi göra en sån liten pling, eller? Mm. Den får en... Vi har inte gjort en tumdagen. Mm. Nu kör vi igen. Nu börjar YouTube-andet igen här. Så. Vill du ha dem på golvet med? Mm, det ska jag. De här är väl goda och fyllda? Mm. Det är fyllda med de här. Mm. Det är det ju inte. Nej, det är ju bitar av alltihop här. Mm. Goddammit. Men då kanske den här chokladen smakar lite salt eller va? Mm, vi kan hoppas. Ja, den luktar i alla fall lite häxvrål. Det var en liten bit i den. De är så tjocka de här. Ja men jäklar vad tjocka de var. Men det var det bitar i. Där känner jag att bitar i. Men den smakar häxvrål. Det är 15% häxvrål. Den smakar så här. Den smakar salt lakris. Jag hade inte vetat att det var häxvrål. Vet du vad? Det skulle lika gärna kunna vara djungelvrål i min där. Oh, ja. Det är salt lakris liksom. Mm. Med choklad. Nej. Den? Ja. Den kommer vara en besvikelse också, tror jag. Får vi ett pling eller? Ja. Ja, det får du fyra med. Håll den still. Så aldrig. En fyra. Mm. Ja, man kan inte ge den. Den var ju inte äcklig. Ja, men jag tyckte den var inte... Jag tyckte inte den, men den var inte god. Nej, den får en fyra. Den får du fyra med. Mm. Den här får nog en femma i alla fall. Den var... Mm. Den var okej. Okay. Ja, femma. Den var okej. Okay. Ta den här rackaren. Mintstänger. Fylld av... Ja, men... Det här var det godaste av alla. Fortfarande en femma dock.
5,5 skulle jag säga. Nej. Jo, kan jag inte få lägga 5. Nej. Det var så länge sedan jag fick lägga halva poäng på den här jävla kanalen så att du anar inte. 5,5. Ping. Nu får du ge mig 5,5 här. Jag tänker, det blir inget annat. Sätter du 5 här så får du aldrig mer äta choklad. Mm-hmm. Jag är ingen med emot. 5,5. Mm. Det var 5,5. Utanför, den påminner om After Eight. Mm. After Eight är 9 i min bok. Ja. After Eight är riktig gubbgodis. Det här är för mycket choklad för lite mint. Ja, men du hörde inte vad jag säger. Jag sa den påminner om After Eight. Och After Eight, gott folk, det är i alla fall en 8 av 10. Det är bara för vuxna After Eight. Nej, inte bara. Men likören är det. Mm. Finns ingen likör i After Eight. Nej. Det kunde varit det. Den här påminner om After Eight. Och 5,5 får den. Ja. Men jag vet inte. Jag tycker nog ingen utav de här var någon höjdare. Nej. Vad tycker folket? Har ni testat de här gott folk? Glöm inte att lämna fel tumme upp, kommentera, prenumerera och kika in nästa video. Sen har polske kanal. Yeah, finns boy. Länk i beskrivningen. Yeah, boy. Där äter han korv från Statoil. Hemskt. Ja, men det var bra den videon. Jag tyckte om den videon. Jag gillar videon. Ja. Gott folk, vi ses. Ha det gott! Nej. Härla minte. Nej, det är nog mat, vi får spara det. Ja, det är, vi kanske kör över då. Faktiskt.